Sömnen är en viktig faktor för prestation och inte bara en natt inför en tävling eller en turnering, men över lång tid för att skapa bra förutsättningar för någon typ av fysisk utveckling och även ett hållbart liksom, idrottande. Och det är någonting som vi jobbar med, att få våra idrotter att fungera över tid och få ihop ett livspussel, och en stor del i det är att få till en sömn. Ja, det har varit fantastiskt att kunna vara här hos Jysker och de har hjälpt oss med det. Både att prata om sömn, sömnkvalitet och effekter på om man får för lite sömn och även få tips till våra aktiva hur man kan få till en bättre sömn. Idag har vi varit på Jysk och här har vi fått lära oss väldigt mycket om hur viktig sömnen är utifrån prestationen, men också hur vi kan hela tiden jobba för att den ska bli bättre. Så allt ifrån hur viktigt det kanske är att ta bort teknologi till hur många timmar som vi behöver. Idag har vi fått se på många olika typer av madrasser och kuddar. Så jag tror att när det kommer till att köpa säng nästa gång så kommer jag vara mer insatt och på så sätt kunna göra ett sängval som passar mig bättre. Jag har rekat både madrasser och bottnar och allt sånt där och både tagit bilder på allt som finns och ska definitivt ta med mig, för att jag har ju haft min säng i säkert 15 år skulle jag säga, och jag märker ju så stor skillnad, och jag tänker om vi spenderar 25 år av vårt liv i sängen, då är det ganska viktigt att det är en bra säng. En elitidrottare måste träna rätt, äta rätt och sova rätt. Och alltså, om en av de tre fallerar så kommer hon inte lyckas med någonting. Och idag har jag tagit ett stort steg mot att sova bättre.